Mm. Hej på er. Klockan är 4:55 på eftermiddagen och jag går genom ett lite mulet och regnigt Storvik på väg till bussen. Ikväll ska vi väg till Östhammar och spela på Marina. Mm. Här får man stå och vänta så länge man inte har sett till så att bilen funkar. Men vad gör det? Jag tycker det är rätt så trevligt när man kan sitta så här i busskurerna och vlogga om vad som händer. Trevligt var ordet. Så där ja, kom man med bussen mot Sandviken. Snart är det dags för mig att berätta en trevlig liten nyhet, men ja, den får nog vänta några dagar innan jag berättar det här i vloggen offentligt, men ja, häng med i de kommande vloggarna de närmaste veckorna så ska ni få veta någonting intressant. Där var jag framme i Sandviken och lite jävla dassigt väder här också. Inte alls roligt. Så hoppas att det är bättre där mot Upplandskusten när man kommer bort mot Östhammar där vi ska spela. Här är det bara regn och trökigt och regn och ja, nu har jag fått säga trökigt igen. Men det blir rätt så tjatigt. Ja, jag hamnar på Lidl. Jag lär in och handlar lite under tiden som jag går ner till Platinalokalen. Mm, jag var färdig på Lidl. Står jag här och väntar på att Kalle Gustafsson ska komma och hämta mig. Jajamensan, nu har vi stannat till på Prime vid Gävlebro och här är de så schysst så de bjuder på kaffe och vinerbröd idag. Det är jättetrevligt när man är ute och åker så här. Kalle han är inne och... ja, han är där inne någonstans. Han kommer ut snart, ska vi åka vidare mot Östhammar. Jajamensan, här sitter jag i Marina i Östhammar. Fotboll på TV-apparaterna här uppe. Hoppas att ni ändå har vad jag säger. Vi har riggat full rigg. Ni ser en högtalare bakom mig. Full rigg säger jag. Nej, full rigg var ju absolut inte idag. Vi fick inte upp något till oss. Vi fick rigga det minsta vi har ändå. Så kom en far fram där och tyckte att vi hade en massa grejer uppriggade. Oj, vad mycket som... Ja, här är det bland det minsta vi har riggat upp någon gång. Men, ja, vi kör. Slut på kvällens gig. Nu ska vi bara packa ihop här och ge oss hemåt. Just det. Ja, då var vi färdigpackade i Östhammar. Nu ser ni inte mycket av mig för jag sitter i bilen. Och... ja, dags att åka hemåt mot Sandviken och Platinalokalen.
är kvällen slut för den här gången. Klockan ungefär, ja, ungefär 23 natten mot söndag, och vi har packat in alla prylar i Platina-lokalen. Titta, här står min gitarr, mixen, ja, allting är ihoppackat. Så nu är jag på väg hemåt, eller mot busshållplatsen. Ska vi se, ska jag hänga på med väskan. Och då är jag framme vid busshållplatsen, står här och väntar. Bussen kommer väl om en 2-3 minuter. Hur ska jag sammanfatta den här kvällen och natten då? Ja, trevligt, roligt spelställe, Östhammar, Marina. Vi ska väl förmodligen köra där igen någon gång i juli. Minns inte riktigt vilket datum. Men ja, det kommer upp på hemsida och allting. Ja, det finns väl redan på platinamusic.se vilket datum vi spelar där nästa gång. Men ja, jag ska väl tacka för mig. Fåglarna är igång i alla fall. Fast klockan bara är 3. Vi hörs.